tänkte spela en låt av Pål Olle. Pål Olle, det var en spelman från Östbjörka, en av de här små byarna norr om Rättvik. Nordöst om Rättvik, skulle man kunna säga. Norr. Jag skulle kunna prata mycket om Pål Olle, men jag nöjer mig med att säga att det var hans fel att jag började spela fiol. Den här låten, den komponerade han på trettondagsafton. Och det råkar ju finnas en låt som heter Trettondedagsmarschen, som är komponerad av Hjort Anders. Så därför kallar hon den här låten för Trettondedagsmarschen. Trettondedagsmarschen av Pål Olle. A-dur, första reprisen, och D-dur i andra reprisen. Och jag tycker att det är lite, ja, jag vill gå tillbaks till första reprisen. Alltså jag spelar första reprisen en gång, andra reprisen, nej, första reprisen två gånger, andra reprisen två gånger och första reprisen en gång. Thank you.
jättesakta utan drillar. Som du märker så är det lite stråkgrejer, va? Alltså, ett litet nedstråk. Alltså, melodin är ju så. Det är de tre tonerna. Men ett litet nedstråk på lös A-sträng. Och sen... Alltså... jättelitet och direkt följt. Det är första reprisen. I andra är det en sån här. Melodin är E-fis bara. Men ett litet nedstråk följt av en bindning på uppstråk. Det där kallar han för ormtungestråk. Och det använder han. Ja, när han själv spelade den här låten så gjorde han mycket mer sånt. Jag har en sån i första reprisen och en i andra reprisen. Så. Okej. Thank you.
ungefär så. Ja, vi får väl spela den då. Ska jag spela den andra stan? Jag har kunnat en sån. Nej, jag kan väl göra en ny om så skulle vara. Men okej, lycka till!